Så, då börjar vi igen. När jag börjar göra ögon så vet jag aldrig heller vart jag vill ha dem. Det bara liksom blir. Fel kanske. Ja, kan vara så. För stor pupill kanske. Ja, kan vara så. Men återigen, gå på din känsla, vad som känns bra för dig. Gör det du tycker om. Så, det var en stycke pupill. Så gör jag en tårtbit här. Där vi ska lämna vitt. Så. Det har varit lite vitt där, men ja. I akvarell använder man inte vitt till färg. Och det är för att det vita i på pappret är det som är mest starkast vitt. Så nu ska vi se här. Nu ska vi ta och... oj. Om ni hör något grymtande i bakgrunden så är det bara min kära hund som tycker att det är dags att göra ordning mat. Hon påkallar uppmärksamheten kan vi säga. Ska vi göra den här regnbågshinnan. Ta lite färg, för den ska ju inte vara lika mörk, tycker jag. Men det gör du som du känner, för du kanske vill ha en helt annan färg. Då gör du det. Sådär, förbi. Så. Tar vi nästa öga. Där. Fyller vi på här. Tillbaks igen. Gå på känslan. Vad känns rätt? Följ din känsla, det är den rätta känslan. Ja, det var lite andra ögon det där. Skugga igen här. För att bevisa att öga är runt. Jag kunde ha stannat där också om jag hade känt för det, men jag känner för att göra så här. Lite pillegöra. Men väldigt rogivande kan jag tala om. Jag tycker det är så rogivande.
fortsätt att jobba med färgen. Precis så som du tycker att du vill ha den. Och är det någonting du känner för att det här vill jag, nu är det mina hundar som påkallar uppmärksamheten igen. Är det någonting utav det här som du känner att du vill göra, att du vill testa något helt annat, så prova det. För blir det fel, som sagt, och det är inte hela världen. Det är bara att göra om. Eller så kanske det är mening, så kanske du hittar på någon ny grej som blir jättebra. Det vet man inte. Kanske blir toppen bra. Så där. Då har vi ett stycke öga här. Jämfört med andra. Jag vet inte om ni ser här. Så, det var en del av det hela. Ha det så bra så länge. Syns, hej då!